så invånare, nu är det dags. Vem vill nomineras att bli stadens borgmästare? Lystring, invånare! Jag har precis skapat en ny lag. Dags för lömskelage att smyga fram. Ger du oss sparken, olyckskorpen? Va? Nej, jag bara anställde bara precis några andra på jobben ni brukar utföra, men inte gör det nu längre. Eld, lågor, det infernaliskt inferno! Va? Borgmästaren, nu måste vi... Håll den tanken, Palle. Jo, jag är på väg att råna, jag menar träffa borgmästaren. Var är han nu? Inget! Ner med Polen, får den fast. Bygg stilis i en hast. Måla kan jag är van. Bygg staket över hela stan. Sygdigo kakak.